Det är jul! Så nu var det ett tag sedan jag satt här i mitt rum och filmade en video. Så idag gör vi det igen, okej? Okay? Och eftersom det är jul så tänkte jag att varför inte ha lite jultema idag? Jag satt grubblad... Vad är det ens för ord? Jag satt och funderade på lite idéer. Vad kan man göra som är lite julrelaterat? Och så kom jag på en sak. Vi har oftast ganska Vi har oftast ganska höga förväntningar på julen. Och sen så blir det inte alltid som man har förväntat sig. Så idag så tänkte jag... Ja. Så idag så tänkte jag ta upp förväntningar versus verklighet. Så... Nu kör vi. Hallå, jag får inte upp tejp. Snowflake, snowflake, little snowflake, little snowflake, falling from the sky. Snowflake, här är ditt paket, Manfred. Och här är ditt paket, Manfred. Men var det min iPhone 6 och min MacBook Pro som jag önskade mig? Jag stannar inne. Wow! Så, vad tyckte ni om det där då? Håller ni med mig? Så är det så det ser ut? Annars får ni gärna skriva en kommentar om hur eran jul ser ut och vad ni brukar ha för och jag önskar er alla en trevlig jul och gott nytt år. Och jag vill även tacka för detta otroliga året. Jag har fått typ, jag vet inte hur mycket, typ 40 000 nya prenumeranter det här året. Det är ganska sick. Nej men god jul på er allihopa, vi ses snart igen. Hejdå. Om man ska inte slicka på den.